Ja, jag menar vi sitter här på en campingbåt och vi ser nog någon som ska titta med eller visa med. Ja, men ja, det är med skepp så den här faktiskt. Man har det över hela havet. Vi ska runda bojen. Det var en knapp när du rörs så Lisa. Ja, det gick nu. Jag vinkar en gång till Linda, för det hann jag inte på. Billiga. Så vill jag.
Det är vår kolamod, så här. Kommer du ner? Thank you.
Thank you.
lära honom, lära henne ett nöjel. Mamma, du kan fiska. Hon vill inte vara knökig om händerna då. Life, high life. High life. Kommer de? Rialto. Nej, inte så nära. Martina i swimming pool. En gång till, Martina. En gång till. Jag ska försöka dyka, men det kan ju inte såna. Men så små som henne. Nu dyker hon. NBC News. I here see we Mr. and Mrs. Benny Agrell in Bibione on holiday. Nej, det är inte.
jag ta ruske. Some speaking for NBC television. Mrs. Larson and Mrs. Agrell shall buy an umbrella.
sol para el viento y la quina eternidad. Es hospital. Allá en el rancho grande, allá donde viví.
Cata Catalina, dime si te vas. Cata Catalina.
camada y aunque ya no tengas mi soledad y dime que te vengas en la noche y aunque ya no quieras, wow, y a soñar. Oh,
vägen? Eller? Och var? Imorgon menar jag. Det trodde jag med. Gå. Nu då, Martina. Spring framför. Titta på mig med då. Säg hej då till varandra nu då. Krama den. Lufsen. Lufsen.
Vad är det du ska visa då? En gröp hela lådan. Det finns inget, Johanna. Martinas. Men det är febertermometer. Men då, vad är det för dåligt inga? Jag ska röra mig ut. Finns det inget? Nej, det finns inget. Så, stäng lådan ner. Kan du sjunga en bit på Andreas? Jag tittar på Andreas, ja. Titta på Andreas. Sjunt Andreas. Blinka lilla. Blinka. Strunta i det, thank you.
Inte Dias. Inte Tina. Nu sa Tina den andra. Nej, det här är skit här, det skulle alltid filma. Och vädret är det som är bättre här, eller Italien som vi kan se. Är han där nu? Nej. Regnar gör de här. Ja, men får vi några stuckor? Mm. Ja. Några stuckor? Du har minimana stuckor. Han ligger med dina bilar. Där var. Säg något till Sverige nu då. Hej mamma, älskling dig. Hur är det då? Älskling. Säg det då. Hej mamma, älskling. Längt efter dig, säg det. Hej mamma, älskling. Hej mamma. Nu måste vi åka till samma. Alexander. Ja, nu går vi. Då har du ingen Linda Leksen. Nej. Nej, där är det djur. I trädet, naturligtvis. Vilka djur? Snyggen! Snyggen!
jag känner på hund. Kolla! Så bra boken. Men det blir inget annat att nej, det är rätt konstigt att jag ser dig i den här då. Jaha. Vad är han nu? Vad är han på vägen? Det må jag ju säga. Alexander! Det är fina semestervädret. Jag måste ha lite vatten. Ta av den berömda spegeln. Ska jag ha lite vatten? Nej. Det är havs. Man kan bara ha den till våren. Annars går den sönder. Kan bara ha den uppstånd. Vatten. Vi går ner till havet och hämtar vattnet. Då kan du. Fötterna går ner då. Var är den ner då? Oh. Det var det jag sa, att han skulle ha något vatten. Han bara klumpade sig. Själv på pojken. Ja, du bara klumpade Alexander. Älskling. Jag tittar på den med disktrasen. Vad är det med det? Ja, men det är ju, det får man inte på golvet, jag har fått i ja, hallå. Pappa, nu går hon. Spring och titta på det. Vad gör du? Men nu vattnar du, va? Nej! Trollen befinner. Så då är det så.
Vad gör du? Jag vill ligga nära. Du vill åka. Vad är du någonstans och nära då? Bibione. Jaha. Vad säger man i Bibione då? När man säger hej. Tja. Vad gör du uppe? Du kan inte springa nu. Kan få du vatten här innan du går till oss. Inte suga på bordet. Usch, du vet inte vem som har vatten.